rollefiguren har jo fascinert kunstnere og forfattere. En av dem er jo Kristoffer Uppdal, som jo selv var rallar. Og han har meislet ut et rallarmonument i ord, og vi har fått Rolf Søder til å lese det fra Sangen om rallaren. Et gråkvitt morgonland, den første daglysing i grån. Upp der ris människa som gror ur nattvåt jord. Och tek med kvarts i särmärkte form och stig i ruv som blå svarte kampusteinar på hall. Mot morgonhimlen han tänner sin eld, svevnstunge som uppvaknande dyr, stirande i undring över avortne till. Det är rallaren. Han stig fram ur natta, naken i sin styrke, och leine och i flockar, den manlige styrke allestar. Han är den fridomsbyrgne trass, han andar einast i full fridom. Rallaren, uvärs dyre en stryk över pelsen, i spraking av blå eldhår, har och usårande, själve grundfjället. Och utanför lagnadsvont, ingenting kan nå han. Men hudsår, lik ett barn mot minste urett, och mycket större än i knäpping på nasa. Och ris då i stor katt sprang fram, och tvingar då större styrken han själ i knä. Alltid på vandring, från arbete till arbete, och inemellom gäranslös. Spelar då kort, och vinn, och tapar. Och högsta insats, allt hans. I följe med han spaninga, lik en storm, till han själv blir en storm. Som något lausrive av grundfjället rusar han fram. En senut lekam, och teg härtsle till härtsle. Till blåa stålglansen är där, och det dirrande syng ur stål. Sjukdom och slikt går långa omvägar, tår icke geva sig i bask med han. I arbete att, arbete och kortspel och eting på många vikor i svolt och slåsting, rallar mot rallar. Det blir som när dyr släst på slåstingas guld. Efterpå vaskar de såra till kvarandre, kälande ömt och kärlige mot kvarandre lik syskin och sova i samma säng. Rallaren stigar fram rallarvägen. Han får med kvart känsla av ha alle emot sig. Och som den han är, renspika kar och ärligt det siste slant, lägger han strax upp lika hög sats som vid kortspel vore när en by över. Han vågar sig själv, en mot alle och alle mot han. Hans händer mot alla de andra och alla de andra sine mot hans. Det är ärligt spel, en rallar värdig. Kvar han är frå? Frå den blågrå morgonvär, ho i uppvakning och byrging med några svart ruvande upp. Nye människa, byarnes i eiga vär, själve något av den nye vära, och byarnes sig själv. Som elva hon når havet flöjmer hon framleis där hon flöjmde. Så med rallaren og. Han blir borte i mytehimlen. Men en väg efter han. Av nye som är han. I all framtid.